trycket tilltar. Detta är krigets lockelse för vissa. Så eventuellt är det inte sant att nästan ingen vill ha krig. Somliga vill nog. Men det är inte död och lidande de vill se. Utan de söker krigets anda. Underförståndet, gemenskapen och flykten från vardagen. De vill att något ska stå på spel i livet. Att tillvaron ska få skarpare kontroller. Och inte bara bestå av fukt och beslut och småborgerliga bekymmer. En viss sorts temperament älskar undantagstillståndet och därmed frihet. Även om det kan förklaras bort som en oönskad följd av att folk inte gör som att det är tillgång.